Hej och välkomna till Folkkyrkans videoblogg. Vi håller på med Efesierbrevet kapitel 1 och nu har vi kommit fram till vers 10. De hänger ju ihop de här verserna, så läs dem tillsammans så ni får helheten då. Men det står så här: med hänsyn till den planen i tidernas fullbordan. Det här ordet tiderna här används grundordet kairos, och det är alltså nu är den här tiden som det här var avsett för. Att i Kristus sammanfatta allt, alltså göra en enhet i allt, både det som är i himlarna och det som är på jorden i honom. Och det som sker här är alltså allt blir enat i Kristus. För han har besegrat det onda, så det onda är besegrat. Han har gjort oss rättfärdiga. Vi har fått plats i himlen tillsammans med Kristus, samtidigt som vi är kvar på jorden. Så att allt blir en enhet här. Och det är den enheten i Kristus som vi är tänkta att vandra i. Som vi är tänkta att fungera i. Så att det här med enhet är något oerhört viktigt. Som jag ofta säger, att det finns bara en helig ande. Och därför är det så väldigt viktigt att vi lyssnar till den helige ande. För vi kan tycka väldigt mycket, vi kan ha väldigt mycket olika uppfattningar. Men lyssnar vi på den helige ande så kommer enheten per automatik. Det kan vara tufft ibland, men det är väldigt nyttigt. Och framförallt så ger det dig frid, glädje. Tack så mycket.